ändå själv bli förvånad över att han kommer med den turbulens som har varit i Frankrike och sen så kommer han hit och gör en tvåmål genast och sen 1-0 och en assist på en halvlek? Nej, förvånad har jag slutat bli på Zlatan. Så att, nej, jag blir inte förvånad. Men desto mer imponerad. Så att han tycker att han tar det ansvaret för den här gruppen på ett fantastiskt sätt. Och det gör de andra äldre också, spelarna, som är så viktiga här när vi har många nya unga spelare här. Det är fantastiskt att se Johan och Kim och Isak som har varit med väldigt länge till exempel, hur de jobbar här med killarna. Och inte minst Zlatan då, som jag har sagt tidigare då, som för många har varit en idol, och så ska man spela ihop med honom nu här då. Så att det är ju väldigt, väldigt viktigt hur då den stora stjärnan beter sig för att de som har haft honom som idol ska kunna klara av det också givetvis då. Men det krävs ju också att de som kommer, att de har rätt attityd, och det tycker vi av. Vi är en ny grupp här och det var en av utmaningarna, men det har de gjort fantastiskt bra i den här samlingen tycker jag. Ja, det är skojigt. Men stor eloge till Zlatan, men jag vill även berömma de andra spelarna och inte minst de äldre spelarna som gör ett stort jobb också. Vad tror du det beror på som ju tränat honom då, att under drygt tre säsonger nu så har han gjort 26 landslag, 26 matcher, innan dess 27 mål på 75 danska. Mm. Jag tror jag menar, det målsnitt han har haft sen i och med att farten i Sagen, det är ju jättebra för en dansk. Ja, det är fantastiska siffror. Så att, det ja, det beror ju mycket på honom givetvis också, på det sättet att han är en fantastisk fotbollsspelare. Men sen har jag det sa jag redan när jag tillträdde som förbundskapten också, att vi har vi en världsstjärna så måste vi försöka utnyttja honom så mycket som möjligt och få att det ska fungera så mycket som möjligt för honom också. Och så att det beror mycket på Zlatan, men det beror också mycket på övriga spelare så att säga också. Som jag har fått en bra så att säga, mix där. Att Zlatan ger och spelarna ger. Och då kan vi också utnyttja en sån världsstjärna som han är. Erik har svarat den dåliga matchen där. När han gjorde 3 mål och skuld i gränsen. Vi får väl ta hjälp av er i media då kanske. Ja, okej, vi ska ta till det. Ja, ni brukar vara bra på det. Ja, det funkar. Fast nu har ni ändå uppe på ännu högre. Ja. Bra på vad då? Ta fram lejonet. Jaha.